Bakom 15 dubbla rilla, bakom 15 dubbla lås, håller rikedomen har vi makten salar. Här finns ingenting som hotar, här finns ingenting som stör. Här är tankarna och rummen lika svala. Om någon måste dö eller några ska spö, finns det en plats som kan verkställa besluten. Hit hörs aldrig ångest och ropen eller tjuten. Varje tid och i alla sorters folk finns några som vill skapa pyramider där de själva sitter överst och har makten i sin hand, medan de som leder nedanför de lyder. Men om de där uppe i det blå inte längre vill förstå, utan pyramiderna till sist blir deras grav.